a problem for the ball. If you take off the ball, how many match lines? 450. If I still match? Yeah. No problem, just keep it like this. No problem. Keep cool. Keep cool, super cool. Swedish balloon. Yeah. Jonathan, fy fan, den har vi längtat efter. Ja. Vi får fisk ikväll på grillen. Ja, gärna det. Hur stark som helst, va? Som en jävla motor. Kommer han inåt eller vevar du bara runt? Nej, ska han inte. Nej, han visst startar igen. Jag måste ha fett på mig att göra det. Ja. Ja, inga slatt. Men de är inte smarta att simma mot den, nej. Jo, det gör de ibland. Det kan slippa veva så för fan. Det går snabbt 60 km i timme för veva. Man får absolut inte ha någon slattlinna. Han går mot det, eller? Ja. Kommer här. Veva, kom igen. Detta är crazy. Ja. Detta är... Helt galet. Är du trött? Bara andas. Djupa tankar. Ta det lugnt. Djupa tankar. Det är han ganska ytligt. Ska vi hålla hårdare eller någonting? Säg vad vi ska göra bara så. Ja, ryggen känns bättre. Ja. Ja, gör det. Sätt dig med knä annars, så gör jag helt knä. Here we go. Tappa fighting belt ska du tappa. Eller fighting stolen där. Bara du inte knyta ner dig. Du får... Jag ryckte han där, vet du. Jävla, vet du. Vilken kamp. Hör du lina, vet du? Hör lina. Ja. Vilken lina har du ute? Fasta. Det är 100-150 meter. Hur drömmer du sikten ner?
sitta. Han står i darra. Nej, Jonathan. Ja, det är adrenalin. Ska jag hålla i dig? Ska jag krama dig? Tony. It's a big one. Han har varnat dig, ja. Mycket varnat. Ja. What do you think? How big it is? Oh, it must be... 50? 30 to 50, I think. 30 to 50. Yeah. Maybe. The best size. Sinnessjukt det här. Fan vad gött att vi har fått den då. Ja, det är ju fantastiskt. Ja, bara kroken är fantastisk. Ja, ja, får man inte upp den lite hela vägen? Nej, det spelar ingen roll liksom. Men det här är, vet du, men... Han litar på sina grejer också, vet du. Han är ju helt intajmad med sin rulle och det är viktigt också. Ja, det är viktigt för det. Ja. Han måste ju ha sin rulle. Ja. Inligt. Det är vågat att köra med Fireline. Bra, nu hämtar du in. Bra, Jonathan. Då måste det vara en tunafisk. Ja. Det är ju sådana rysningar. Det måste, det kan inte vara en tunafisk. Nej, den står på botten nu, vet du. Asså? How deep? Oh, we are always the same deep, 60 meters. 60 meters. Tar de tjura nu, eller? Did you take some line or still not? I'm taking a little... Little bit? Yeah, I can take him. Det är slutat nu. Bra, bra. Just det. Nu hämtar han hem. Jättebra. Nu, det kan ta tid. Ja. Behind, they put some.
Rädda här nu om han behöver rusa över. Jag ställer mig vid knäna här så att ska inte. Sina grejer. Det är sjukt. Hey, if you want come here, it's ready. Enjoy it, not dying. Han drog om kulle. Helt sjukt. En människa liksom. Mm. En fisk som gör det. Det är som en val typ. Shaking. Hoppas den kommer upp också. How big will it be? We'll see. It's so hard for me to tell the size because mackerel in this size, never before. Man leker med om man säger så. Han låg på sidan. Om ni håller honom och han är inte dolkig. Ja. Tar ni spöet så har ni två spöet plus att han kan gå till själv. Ja, just det, utan att bli dragen. Jag tänkte att han hängt över i en sån roll. Kan köra också.
precis hur man drillar. Det är ju såna här, men det är ju hemligstämplat för turister. Förstår jag ju. Det går sikt att klämma fram det. Rollis, kom igen! Men det är ju för också för att man inte ska trassla och sånt. Bra Jonathan! Riktigt bra är det! I love you! Thank you.
nu är 20. On the limit, the fish is protected, so if we can pull it, okay. It's not strong enough to hold it now. It's coming very nicely now. Too nicely. Oh, stop. Come here. Down if you can. No, wait. No problem, I'll not use the engine. With down of the engine, I'll not use it now. Or long stand and hold. How many meters you have from the weight? 6 meters. 6 meters from the weight. Six? Yeah, 6 meters the line from the weight. 6 meters, nothing. Yeah, it's very close now. Oh, yes, I can see it. Okay. Here we are. He'll start now to make a circle. Okay. Hold it out. Okay. Coming up.
I put it. Or he put it. I hold it. Board. To keep. It's gonna be good food for us. Yep, yep. Yeah. Because of the book? Yes. I pull? Just you cannot leave it like this because you must lose the blood. Oh, yeah. Det är en fisk. Herre jävlar. Amazing. Amazing. Look at the beauty. We have to put in the pictures before we everyone, every boy and the girl. Come here. Rickard, går inte också efter. Vi ska fota in. Oh, it's a picture. Look the perfection of the perfection of fish. Look. And this is for this reason it's very strong and very fast. Because it's the body is aerodynamic and perfect. Den är typ